När det gäller kirurgisk teknik så opereras alla njurdonatorer nu för tiden med minimalinvasiv teknik. Det vill säga det man kallar för titthålskirurgi. Och det kan göras med robotassistans eller utan. Det är väldigt ovanligt med öppen kirurgi som var det man använde innan laparoskopin kom, innan titthålskirurgin blev så dominerande. Allt i syfte att göra det så lindrigt som möjligt för njurdonatorn. Säkerheten är det viktigaste, men det ska också, om man kan göra det minimalinvasivt, det vill säga med små operationssår, så blir det lindrigare och njurdonatorerna repar sig snabbare efter operation. Så det strävar vi alltid efter. Donatorn brukar tyvärr må oftast lite sämre än mottagaren direkt efter operationen. Mottagaren som har en kronisk njursjukdom så är det ju ett verkligt lyft att få en transplantation med en njure som fungerar helt plötsligt. Det är ju en stor operation, själva njurtransplantationen, men den förbättringen i det att man helt plötsligt har en normal njurfunktion är ju fantastisk. Det får inte njurdonatorn på samma sätt. Det kan vara lite jobbigt att vara njurdonator precis i början, men det blir snabbt på bättringsväg. Vi har ju en del njurdonatorer som är i princip elitmotionärer, elitidrottare. Och de säger att det tar någonstans mellan 6 och 12 månader att bli helt återställd, om man då talar om personbästa inom maratonlöpning eller något liknande. Men långt innan dess är man ju tillräckligt återställd för att återgå till vardagen, inklusive arbete och liknande. Vi brukar göra en njurfunktionsbestämning 3 månader efter njurdonationen, och då ser man att de allra flesta har återställt sin ursprungliga njurfunktion. Man har blivit, i och med njurdonationen blivit av med hälften så att säga, så har man då efter 3 månader med en kvarvarande njure ungefär 2/3 av det man hade från början. Så att det är ovanligt att det kompenserar upp till 100%. Men det kompenserar ju med råge så mycket att man kan leva helt normalt liv, helt utan symptom på njursvikt resten av livet. Annars skulle vi inte kunna göra levande njurdonation om det inte vore så.